Igår vann ni ett jätteroligt pris på Matverk 2015. Ni vann Mattias Dahlgrens utmärkelse Rätt i tiden. Och då blir man ju nyfiken på vilka ni är och vad ni har gjort för något. Jag heter Lovisa och vi har gjort en råchoklad med smak av käge och lingon. Så är det. Och det vet ju, Marcus Fredin heter jag och vi driver då råchokladfabriken. Och chaga tänker alla, vad är det? Det är helt enkelt en fantastisk svamp som växer på björken ute i skogen. Och som har en massa antioxidanter och är allmänt fantastisk. Så vi tänkte, hur kan man få in den här i en chokladkaka? I en rå chokladkaka. Och så kryddar vi det med lite lingon. Liksom. Så det var den vi vann med igår. Jätteroligt. Och varför är den rätt i tiden? Ja, alltså det är ju mycket rå som kommer nu. Det är jättestort utanför Sverige. Och det har successivt kommit mer och mer här. Vad innebär rå? Att råvaran är inte upphettade mer än 42 grader ungefär. Och det är just så vi gör vår choklad. Och det är ju att all näring hålls ju intakt under hela processen så att den är jättenäringsrik. Och det finns inte så många sådana choklader? Nej, vi är den första liksom, som startar en fabrik och gör choklad på det här sättet i produktion. Så absolut. Och vi, det är liksom vår ambition att sprida det här till Sverige. Och tidigare har man pratat om att det ska vara gott och gastronomi och så här. Och nu tror jag vi är på väg till att det också ska vara hälsosamt, eller vi är där, men det blir mer och mer så, och då är ju råbegreppet och att behålla näring och de här grejerna. Så vi vill kombinera det här att det ska vara en fantastiskt god choklad med att den också då är nyttig. Och den här säljs bara hos er, eller tänker ni att den ska ut i landet? Nej, den finns redan, eller våra tre tidigare produkter som vi släppte nu efter nyår, de finns redan på vissa ställen runt om i landet. Men vi riktar oss till återförsäljare. Så den här kommer nog i början av mars någon gång också finnas ute i butiken. Det är jätteroligt. Men chokladfabriken är ganska nyöppnad, förstår jag. Ja, alltså företaget registrerar sig i maj. Och sen har vi byggt fabrik hela sommaren och hösten. Så att det är väldigt nytt där. Men du var naturligtvis erfaren chokladbakerska. Alltså jag har konditorbakgrund i alla fall. Så traditionell choklad har jag som grund. Men sen så i och med att Marcus och vår kollega Stefan pushade mig att in på den rå banan, så har jag fått lära mig mycket. Och gått en distansutbildning av en av världens främsta råchokladierer, Amy Levin. Så att det är... Jag har mina kunskaper. Så det är en tredje person som saknas. Vad heter han? Stefan Skoglund. Han kunde tyvärr inte vara med nu idag. Vi fick köra sten, sax och påse om vem som inte skulle få åka. Någon måste vara hemma och packa chokladen. Ja, men det var lite så att vi har en massa grejer som måste lösas där. Och då fick vi två åka. Så vi har haft kontakt med honom. Han är grymt avundsjuk att han inte är här. Ja, vi skickade bilder på priset igår och han blev eld och låg, kan jag säga. Kommer ni nästa år också? Det hoppas vi verkligen. Ja, verkligen. Det här är ju blodad hand, absolut. Så hur roligt som helst. Fantastiskt liksom, sammanhang och samtalen här. Och slänger man in tävlingsmomentet men också liksom, och bara vara här är ju att vara en vinnare. Så att vi var hur nöjda som helst att vara här. Och nu fick vi pris igår också. Så, ja. Hur kul som helst. Har ni varit med i något speciellt intressant samtal? Alltså jag tycker det mesta är... Det är så givande på alla sätt, för att det är så många synvinklar på alla saker. Så att jag kan inte direkt nämna ett enda. Men man får så mycket nya idéer och inspiration överallt. Så att det är helt klart rätt ställe. Men just om man ska sammanfatta någonting övergripande, så är just det här, hur kan man nå ut med kvalitativ mat på olika sätt till den breda massan? Om det är via butik eller restaurang eller vad det är. Liksom. Hur kan vi knäcka den nöten, om vi säger så? Det tycker jag liksom är en väldigt spännande och viktig fråga och övergripande som genomsyrar många av samtalen här. Så att, ja. Vad roligt, och stort grattis och lycka till. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket.